Hej hörni. Hej igen. Om ni har sett min första video där jag öppnar Glossybox jul och Glossybox Black Friday. Som var fullständigt underbara. Helt underbara boxar. Så himla mycket min stil. Som jag nämnde i tidigare videon. Jag har jobbat på Saccomässan idag. Det var skit. Eller förlåt, inte skit. Det var jätte kul. Det var absolut asroligt. Men man blev väldigt trött efteråt. Så ja. Låter jag lite roddig så vet ni varför. Men det var superkul verkligen. Jag älskar mitt jobb som studentambassadör. Det var som sagt 2 stycken boxar i den förra videon. Jag trodde bara jag beställde 3. Fast vänta, nu ringer en klocka. Jag beställde en limited edition, en Black Friday. Och så var det den här som jag tror är den hemliga boxen. Och så har jag en ordinarie då. Gud, fy på mig att beställa så mycket. Man måste ju spara pengar. Men jag får ligga lite lågt ett tag då. Men det är så lätt att se. De är så vackra så man kan inte låta bli. Så, vad är kul i den här? Ja. Torrschampo. Jag har redan en sån här. Faktum är att jag har hur mycket torrschampo som helst. Men det är trevligt ändå. Jag säljer det till min lilla bonussyster. Vad är det mer för trevligt? Balsam. Det använder jag ju också. Tackar Glossy. Och vad är det här? Det ser ut som ett läppstift. Nej, jag skojar. Jag tror det är ett nagellack. Nagellack tycker jag också om. Gud, tänk att det är 1 december imorgon. För det är det väl. November har väl bara 30 dagar. Ja. Gud, imorgon börjar då lucköppningen. Gud, så dags. Tiden flyger iväg. Jag ska ha lucköppning på min Instagram. På 2 kalendrar. Ja, men det var ganska sött nagellack. Så här lite skärt sådär. Också kul. Och magnetmascara. Den här har jag haft tidigare. Den är bra. Som jag nämnde tidigare i en tidigare videon. Jag har jättemycket mascara nu. Så möjligen säljer jag lite. Och lite ska jag ge till min lilla bonussyster. Som är 13. Som tycker sånt är kul. Så det är lite varje. Oxygen Glow. Mask. Någon ansiktsmask. Den där hade jag visat. Gud, jag är så rådig i huvudet att jag har svårt att hitta den engelska texten för den här saken. Det är någon kräm, det är så långt jag vet. Gud, ni får kolla upp det. Eller hjälpa mig genom att skriva. Och det här är sån här brun utan sol, tror jag. Ja, det här har jag fått tidigare från Glossy. Ja, men det är det. Det är det absolut, jag känner igen lukten. Det använder jag ju också. Jag tycker det sånt är lite roligt faktiskt. Och så är det en handmask. Det passar ju bra på vintern. Särskilt eftersom jag har en tendens att glömma bort vantarna. Så det är kul. Så nagellack. Någon kräm. Brun utan sol. Ansiktsmask. Balsam. Och mascara. Jag tror det var alltid den. Ja, vi får hoppas det. Jag bestämde mig för att spela in i 2 olika videor så att den inte blir onödigt lång. Så tar vi nästa då. Jo, de här boxarna kom igår kväll. Fick jag sms om att de gick och hämta. Men jag kände nej, jag orkar inte gå ut. Jag är för trött. Så tänkte jag, men gud, imorgon då ska jag upp tidigt. Och så måste jag åka och jobba. Men så tänkte jag, men jag hämtar ut dem så fort jag kommer hem.
Och det var så kul att jobba, så jag tänkte nej, jag orkar inte vänta några timmar tills jag är piggare. Jag vill öppna nu. Någon av de här borde vara ordinarie boxen. Tror jag. I alla fall. Gud. Oj, de hade en exakt likadan förpackning förra året på den här. Typ likadan. Att jag kommer ihåg det för att jag fortfarande har kvar den. Den är fylld med doftljus. Men ja, det är ingen stor sak för min del. Jag tror faktiskt bara jag beställde 3. Nej, vänta. Ordinarie borde ju komma i början av december. Ja, men gud. Jag är rådd i huvudet alltså. Men ja, det spelar ingen roll. Kommer överleva julen ändå. Jag har klarat mina ekonomiska svårigheter hittills. Och jag kommer göra det framöver. Så. Nej, men Glossy. Jag tror faktiskt som jag ska välja, det här är samma box som förra året. För jag tycker jag känner igen innehållet. Jag är ganska säker på att det var samma innehåll förra året. Fy på er, Glossy. Eller förresten, eller så är det någonting att de kanske har ett antal över och vill använda upp dem. Så kanske det också är. Så jag kanske är dum som dömer. Då är man i alla fall miljövänlig. Blandat kompott. Det har gått ett år ändå. Åtminstone jag kommer ihåg. Men jag har sett mig öppna varje glossykartong. Jag har faktiskt inte öppnat en enda glossykartong utan att filma. Det är helt otroligt. Så. Och det här är sånt här rouge. Sånt använder jag jättemycket. Jag fick en exakt likadan förra året. Men den är slut för länge sedan, så det gör ju ingenting. Det här är sminkborttagningsmedel. Vet jag. Råkar jag faktiskt veta. Det har jag använt mest när jag varit ute och rest. För då är det praktiskt med såna här små behållare. Så den kommer till användning. Oj. Kissa katten. Glimmer blir uppsättad. Oh my god. Åh gud. Vilken vacker förpackning. Jag har också mascara. Anastasia mascara. Jag fick den här förra året. För jag minns att jag gav den till en... till en ingift släkting som kan en del om Anastasia. Alltså prinsessan. Men ja, det är kul. Det är en vacker behållare tycker jag. Får se om jag gör det i år igen. Jag vet att vissa kan ju tycka att det är lite trist att gå samma sak. Men ja, min bonussyster ska få lite. Som sagt. Ja, för er som undrar. Jag har, min familj består av, alltså biologiska familj. Mamma, pappa och så har jag 2 äldre bröder. Vi är helsyskon och de är 7 år äldre. Den ena är 7 år äldre än mig, den andra är 9 år äldre. Så jag är en liten sladdis. Och så har jag, min mamma har en sambo som har 2 döttrar. Som är som bonussystrar för mig. Det är kul för jag har aldrig haft någon syster. Och den här känner jag också igen från förra året. Kanske var någon, det är möjligt om de kanske skickade med den här som reserv. Där är en penna för ögonen. Ja, penna för ögonen. De brukar jag också använda, så det är inte dåligt. Det kommer gå. Och det här är oljetvål som faktiskt är ganska nice. Så det är inte dumt heller. Som sagt, Glossy, det är lite trist när ni kör en likadan box. Igen, som ni hade förra året. För jag vet att ni hade den här förra året. Ni får ursäkta, men jag har väldigt bra minne. Men... ja, om det är så att ni har över är det ju bara bra att ni använder ut dem. Det är väldigt bra för miljön. Och just det, här har vi sån här annan rouge. Det har jag också använt jättemycket. Sorry, jag såg den inte. Men det är också nice. Det är möjligt att Glossy möjligen skickade med en extra voktad. Skickade med den här som extra. För jag hoppas att de kollar på mina videor. Men det spelar ingen roll. Det är trevligt med Glossy ändå. Så som sagt, det var tvål, sminkborttagningsmedel, en form av rouge, ögonpenna, mascara och mera rouge. Och som sagt, lite kommer jag sälja, lite behålla, lite kommer jag ge bort. Så ja, det var det.
Gud, nu har jag öppnat 4 glossis. Gud vad det var kul! Jag kanske kan se det här istället för... Vissa år har jag öppnat kalenderluckor. Alltså öppnat en hel kalender på en gång. Jag kommer inte ha råd med det i år. Tyvärr. Men jag kan ju se att det är de här 2 videorna istället. Jag kommer döpa dem till del 1 och del 2. Men jag som sagt, nu ska jag träffa några i familjen. Men det har varit väldigt kul att öppna boxar med er. Alltså, på riktigt, det har varit superkul. Ni är underbara. Och tack Lossi för era fantastiska boxar. Ni borde verkligen ha mer glitter och bling och så här glitterstenboxar och sådär. För det är så underbart. Men ja, nu ska jag vidare som sagt. Men ni får ha en jättetrevlig kväll hörni. Jag hoppas att ni är taggade för 1 december imorgon. Vi hörs. Hej!